surrar och ett armrike. Det ska jag berätta nu. Det är till exempel när kungen dör. Så tar förstfödde sonen över. Men nu i Sverige så... är det förstfödde barnet som kan bli kung eller drottning. Det beror på om det är en tjej eller kille. Nu ska ni få se en video där Gustav Vasas fru, Katarina, föder upp Erik den 14. Välkommen till Vaktnytt. Här har vi Sverige och vi har kändisarna. Och hemliga kändis ska ni få snart veta. Men ni vill kanske hälsa på Sverige. Här är Sverige! Hej. Ja, och hemliga kändisar, Gustav Vasa. Hej. Hej Gustav Vasa. Vad tror du om makt? Vad är makt? Jag tror att makt är väldigt bra för vårt folk. Och makt är att jag bestämmer. Och det är väldigt, väldigt bra. Ja. Har du en video på vad makt kan vara? Ja, och det ska ni få se alldeles strax. Hej mitt folk, jag är kung över Sverige. Ge mig ett guld och silver, annars halshuggsning. Du präst, ge mig ditt guld och silver. Tjänare, ge mig guld och silver. Jo, mästare. Ja, nu fick ni se på Gustavs video. Men Gustav, vad hände med prästen? Det ska vi se nu. Hugg den här jäveln. Det är många som undrar vad Gustav Vasa gjort för oss. Jo, till exempel. Han har infört den första svenska bibeln. Han har gjort Sverige till protestantism. Kuk. Och han har också gjort Sverige till ett arvrike. Men det viktigaste Gustav Vasa gjorde, tycker jag i alla fall, det var att han tog ut danskarna från Sverige och gjorde Sverige till ett fritt land. Men tänk om han inte hade gjort det. Skulle det säkert se ut som det ser ut nu. Motherfucker krig! Ni suger! Stopp. Jo, det är många som undrar hur folk leder på Vasa-tiden. Jo, det ska Johan visa nu. Jo, till exempel bonden. Han gjorde sin egen mat. Han var väldigt, väldigt fri man. Men han fick ändå ta
hans katt. Men det viktigaste var att han var ju fri. Och som alla andra gjorde, betala skatt. Bonden gjorde sin egen mat. Ja, det är det jag säger. Nu ska vi kolla Johan, han är en borgare. Jo, borgarna, de var som vi idag. Så vanliga folk. Eller, alla är ju vanliga. Men de fick betala skatt. Tack. Fast flesta borgare var hantverkare, fiskare eller handelsmän. Ja. Borgarna, de var ju köpmän. De var fiskare. De gjorde så allting snurrade runt. Så allting var bra. Men var det bra för dem? Jo, det kanske var bra. Några kanske gillade allting. Men kanske några blev ute i friheten, som bönderna. Men nu ska vi se en väldigt viktig man. En väldigt viktiga män som varit på Vasatiden. Jo, eller i världstiden. Nu ska vi se prästen. När protestantismen kom in i Sverige så förlorade prästen sin makt och fick betala skatt till Gustav Vasa. Hej prästjävel, här är mina pengar, tack så mycket. Nej! Varför Gud? Därför! Jo, prästen, han snackade latin innan protestantismen kom. Många folk var ju i kyrkan, men fattade ingenting. Jag tyckte det var bra att Martin Luther kom och gjorde protestantismen. Så att, jo, till exempel man inte kunde köpa sig fri. Men det som alltså, det bästa stånden, eller det bästa av alla stånden var adelsmännen. De hade flott, de var inte bra. Och det är han vi ska se nu. Adelsmännen, de fick mark, de fick pengar och Gustav Vasa. De fick allt nästan, de kunde äta vad som helst. De som, vi kan säga till exempel gudar, de fick allting. Jo, det är så här glad adelsmännen var och så här viktiga. Eller kanske inte viktiga, jag vet inte. Vad då? Ja, visa dig kärlek, Johan! Andre, tram! Och vet du vad som hände mot sista filmerna? Den sista scenen! Jo!
pass mycket SO-saker, vad man kan säga det. Ja. Och vi vill tacka några andra som har hjälpt med oss med små saker. Först var jag min bror som Tura var med, sen min syster var med. Men de är inte här nu. Men vi har andra som är med. Till exempel Viktor! Jag skulle vilja tacka min mamma. Jag skulle aldrig klara utan henne. Och så skulle jag vilja tacka Alvedon. Som det här programmet sponsras av. Ja, fel sagt. Ja, och vår nästa som vi tackar, det är Elliot! Han har varit kameraman och varit med i en scen. Oops. Hej Elliot! Och den nästa vi vill tacka är Andreas! Dom. Gissa vem det är? Eller gissa vem de är? Jo, det är Kristina och Nora! I alla fall Nora. Lycka till med Magga-ferie! Ja, och det var sista av vår film. Hej då! Hej! Det är många som undrar vad ett arvrike är och det ska jag berätta nu. Det är till exempel när vår kund dör. Det är fest nu hos många. Vi ska kul nu hos många. Fest hos många. Fest hos många nu. Fest hos många. Fest hos många. Det är fest nu. Jag kom igen nu. Här är Sverige. Fest hos Mange. Fest hos mange nu. Fest.